Hej. Hejsan, hejsan. Varsågod. Ska du använda den här bilden? Ja. Det är Bjarne, min hund. Blir det kontroll så kan de dra in kortet för dig så du vet det. Nej, de kollar aldrig här, vet du. Förra resan hade jag bild av svenska kungen. Då tar du fotot, fäster det på liftkortet, stoppar det i plastpåsen. Tar ett snöre och drar genom två hålen. Mm, så har du en liten broschyr här. Fint, tack. Hejsan.